God morgon internet! Klockan är kvart över sju den 23 april. Det är fortfarande coronatider och det är dags för en sak idag nummer 414. Och idag tänkte jag faktiskt göra någonting helt annorlunda. För jag tänker göra ett avsteg ifrån att det ska handla om internet och aktuell teknik. Jag gör det ibland. och Den här gången så är det påkallat av Folkhälsomyndighetens fadäs med den här rapporten. Eh, ni vet, det skulle stå en på hundra och istället så stod det en på tusen. Och det här passerade igenom alla instanser och hela vägen fram i direktsänd eh, pressträff och ut på internet. Och folk har hysteriskt roligt åt det här. Och det används som, man tar det lite grann som intäkt för idiot förklara Folkhälsomyndigheten. Och då är det så här, jag har läst en bok som heter Humble Pie av Matt Parker. En australiensisk eh, komiker, och matematiker får vi väl kalla honom. Och det stavas alltså Humble Pie, inte som pie, utan som pi. Eh, och det handlar om matematiska misstag genom historien. Eh, och inte bara rena räknefel, utan där matematiken har spelat en, en påfallande tydlig del i att det, att det blir fel siffror och matematik. För så här är det, att må den som är utan brister kasta den första stenen eller flytta det första decimaltecknet eller vad man nu säger att man ska göra. Det här är naturligtvis ett, ett jättetråkigt misstag, men jag tänkte sätta det lite grann i perspektiv. Och då kan vi väl börja med ett felplacerat kommatecken. Och det här ingår nog inte i Matt Parkers bok, utan det här är exempel som jag själv har samlat på mig över tid. För jag tycker det här är ett intressant ämne. Och det första exemplet det kommer ifrån Amsterdam. När man 2013 skulle betala ut försörjningsstöd till ungefär 10 000 familjer och man skickade ut 188 miljoner euro. Jag tror att ni som var snabba att göra Folkhälsomyndighetens matematik är rätt snabba att konstatera, that's a shitload of money och få på en check. Eh, och det var naturligtvis fel. Det skulle vara 1,8 miljoner euro istället för 188 miljoner euro. Så det var inte ens ett steg fel utan det var två steg fel. Och Det här rann också genom hela systemet man fick naturligtvis bråttom att försöka hämta hem de här pengarna igen. Men det visar ändå hur enkelt det är att, att sätta det där kommatecknet fel. Och eftersom alla i, i den här organisationen runt den här välfärdsbetalningen utgick ifrån att det där den där summan som står där, den är korrekt, så var det ingen som gjorde det jobbet som hela internet gjorde med Folkhälsomyndighetens rapport här. Att man gick in och tittade på de här siffrorna. Så det här är ett sätt som fel kan uppstå på att, att ska man säga, organisationen tar för givet att det, där ska, det ska vara rätt och då rullar det bara igenom. Någon annan har kollat det. Eh, och, och då blev det lite grann så här jag vet inte om ni såg häromdagen på Folkhälsomyndighetens eh, pressträff, så var det inte Anders Tegnell utan den andra eh, hans biträdande, som stod och skulle köra presentationen och så kom det upp siffror som han tyckte inte stämde. Han sa det här kan inte vara rätt men alla runt omkring honom insisterade på att jo, det är rätt presentation och bara kör. Och man märkte liksom hur han, hur han vacklade i det här tills man så småningom då kunde erkänna att nej men det var ju gårdagens presentation man hade lagt fram istället. Men han han stod inte på sig inledningsvis för att alla andra var så övertygande om att det här var rätt. Det är lätt att sånt händer. Vi har exempel i Sverige också sedan tidigare. Jag tror ni kommer ihåg regalsköpet Vasa. Och regalsköpet Vasa var ju clusterfuck på väldigt många sätt. Allt ifrån liksom hur det projekterades till vem som hade sista ordet och bestämde och så vidare. Det var så mycket som gick fel där. Men man tror också att ett av de grundläggande problemen här det var att man jobbade med två olika tumstockar. Man hade en Amsterdam tumstock och man hade en Sverige tumstock och det skilde en inch mellan de här tumstockarna vilket gjorde att skeppet blev alltså tjockare på den ena sidan där de holländska arbetarna jobbade och tunnare på den svenska sidan där de svenska arbetarna jobbade. Och det bidrog då till det. Och, och sådana här konverteringsfel, eller vad vi ska kalla det, det, det har vi gått om i andra sammanhang. Vi har den världsberömda Air Canada flight 143 som skulle tankas enligt Metric system, alltså enligt det metriska systemet. Men istället så tankar man den med det, det brittiska måtten, alltså imperial units. Vilket gjorde att den hade hälften så mycket bränsle som den behövde och fick glidflyga de sista 10 milen innan den landade. Eh, Lätt hänt, lite likt det som som hände med eh, den här Mars Climate Orbit, alltså den här eh, satelliten som skulle ta en sväng runt Mars. Där man också hade räknat fel på Imperial och Metrics, eller rättare sagt Nasa använde det metriska systemet och Lockheed Martin använde det brittiska systemet. Vilket då innebar att om jag kommer ihåg rätt här nu, istället för att gå på 226 km avstånd ifrån Mars så gick den på 56 km avstånd ifrån Mars. Vilket betyder naturligtvis att den kraschade och brann. Andra sådana här exempel på hur lätt det är att, att tänka fel, är när du bygger ett system för en miljö. Till exempel, du bygger en, en dator som ska beräkna en rymdrakets startsekvens. Du bygger den datorn för Ariane 4 och sen så återanvänder du samma dator och samma program i Ariane 5 som är fyra, fem gånger kraftfullare. Vilket betyder att datorn naturligtvis inte klarar av alla de beräkningarna. Det finns en 16 bitars, ja i alla fall, overflow kallar man det här. Vilket leder till att den, den raketen kraschar. Vad har vi mer för roliga exempel som jag... jo! <laughs> Spanien gjorde en magnifik tabbe. Man skulle bygga en, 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 man skulle bygga en serie ubåtar och man investerade 2,7 miljarder dollar i det här bygget. Det visade sig bara att när man väl var färdig så var ubåten 70 ton tyngre än vad man hade tänkt sig från början. Och det var så pass stor skillnad så den skulle aldrig kunna komma upp till ytan överhuvudtaget. Och igen så var det här ett, ett avrundningsfel. Man hade, man hade helt enkelt haft ett komma på fel, nej det var inte ett avrundningsfel. Man hade ett komma på fel plats i en av de avgörande kalkyleringarna. Och det betyder då att det, liksom, att det här felet aggregeras genom hela systemet. Um... Har vi, har vi något mer roligt exempel här på min, min lilla lista? Om man nu kan prata om roliga exempel. Ja! Det här är magnifikt. Eh, Schweiz och Tyskland delar på staden Laufenburg, och då skulle man bygga en bro eh, över sjön här, eh, som delar den här staden i två delar. Och den ena delen ligger då på den schweiziska sidan och den andra ligger på den tyska sidan. Och då bestämde man sig för, att, ungefär som en tunnelbygge, så, alltså, som vanligt har man byggt. man börjar bygga från båda sidorna. Så då hade tyskarna ansvariga för det ena bygget och sveitsarna för det andra. Och när bron möttes där ute så visade det sig att det slog på 54 cm i höjd. Eh, och då gick man in och, och så, va, va, vad beror detta på? Och då baserade man grundpunkten här baserade man på eh, grundhavsnivån, grundhavsnivån. Och då är det 27 cm skillnad mellan var tyskarna tycker att grundvattennivån eller grundhavsnivån ligger, eftersom man mäter i Nordsjön där, medan schweizarna utgår ifrån Medelhavet. Och då skiljer det 27 centimeter. Och då tänker du, ja men 27 centimeter är ju inte 54 centimeter. Nej, det är det inte. För att istället för att ta 27 minus 27 som man utjämnade skillnaden så la man 27 plus 27. Man var helt medveten om att vi mäter grundhavsnivån på olika sätt. Men istället för att subtrahera dem så adderade man dem och så blev det 54 cm fel istället för 0. Fattar ni hur lätt det är att göra fel i sådana här sammanhang? Och Det jag vill säga med detta, det är naturligtvis inte att vi ska ursäkta vännerna på Folkhälsomyndigheten att den här rapporten sprang igenom. För det var ett grovt fel, det var lätt att upptäcka det. Men samtidigt så är det inte unikt utan shit happens. Och vi kan väl bara liksom så, äh, ja ha lite Lite respekt för att det blir fel ibland. Och hörni, läs gärna. Den finns på Amazon, den finns som ljudbok, den finns eh, förmodligen i bokhandeln också. Den heter Humble Pie av Matt Parker. Det är en fantastisk bok att läsa. Du blir, du blir ödmjukad av den, det lovar jag. Och ödmjukhet är ju bra, eller hur? Så, det här var en konstig insats idag med mig Joakim Jardenberg nummer 414. Imorgon så lovar jag att vara tillbaka på teknikspåret igen. Och förresten, innan jag släpper er, var ni ute och letade efter Starlink tåget igår? Jag var det. Eh, men av någon anledning så kunde jag inte se det. Så att jag får på det igen helt enkelt. Eh, det skulle ju vara ett stort tåg igår. Nu sköt man ju upp 69 satelliter i, igår också så att eh, snart finns det, finns det läge och eh, ja, det är ju sådant hela tiden. Nu bara svamlar jag så jag slutar nu. Hej då!